på väg till jakt vid Värsta. En fin morgon. Vi är framme vid Värsta. Veckans apport. Fiska. Hej här, fiska. Bra. Här då, kom här. Ruska. Thank you.
Jag har en bild från jaktledningen, inklusive Lennart Höger. Skytte talar för sig själv. Tacka hundförarna och alla för ett jättebra, fantastiskt bra. Det är kul att se duktiga hundar jobba. Det är jättebra. Och ni har en låda vidare att dela på. Ni som har hjälpt med hundar. Kom oss. Tack.